Sitter och tittar på filmer jag nyss har gjort. Ganska nyss i alla fall. Tittar på det nu. Och då säger jag att jag ska berätta om en grej om dragförmåga på tröska som min pappa och hans farbror var med om. Säger jag i filmen. Men det är min pappa och min farbror, inte hans farbror. Utan hans bror. Alltså min pappa och hans äldre bror. Har heter min farbror och min pappa heter Sture. Det är alltså inte pappa och hans farbror utan pappa och hans bror. Min farbror. En grej som hände mitten på 60-talet som jag ska berätta om. Angående dragförmåga på självgående tröska. Kontra bogserad tröska. Traktor med bogserad tröska. Hej då!